God kväll och välkomna till veckans andra Monster Max stream. Först och främst Rospiggen. Tack för raiden och välkommen alla raiders från Rospiggen såklart. Var det mera det där spelet som vi snackade igår eller Rospiggen som vi streamar idag? Hette det Fall Over, Fall Down eller någonting? Det var ju något nytt spel. Fick jag höra igår och då är jag inte så påläst tyvärr. Jag såg bara det lite i rörelse hos dig. Fall Guys, så hette det. Just det. Välkomna allihopa. Hey Whisper såklart som sitter här tidigt. Kassettband, välkommen. God kväll Grus, Ove. Tjena Jonsson. Hej Traxan, hoppas du mår bättre idag Traxan. Du berättade ju om att du hade feber och grejer igår. Det lät inte allt för trevligt. Golle, välkommen. Tjena, Vonny Lipton. Kråkan, hallå. Muller Rek är tillbaka och vill kolla på mer Monster Max. Visst var det du som hade spelat det här när du växte upp, sa du, Muller Rek. Jag inte var så imponerad av spelet, eller blandar jag ihop dig. Burkman, välkommen. Skoterraggan har koll på att det är stream idag. Alltid något, säg. Kotten is back. Välkommen. Och jag säger hej Burk igen, för jag kanske missar Burk, men annars får jag hej till. Bättre en gång för mycket än en gång för lite. Kassetten liggande i någon låda, ja. Ja, det verkar svårt Monster Max. Och det är jättespännande det här också. Jag kör ju på Everdrive, inga konstigheter. Det är för att vi ska kunna save-statea mellan streams och allt sånt där. Generellt sett, när man aktiverar en save state, eller när man ska ta upp den här menyn i, vad heter det? Ett rare-spel, som exempelvis Battletoads eller RC Pro-Am kan det vara också. Den menyn kommer inte ens upp. Det är någonting med rare-spelen som gör att Everdriven, alltså det de är programmerade på ett annat sätt. Och förra veckan så hade faktiskt Monster Max save-staten försvunnit mellan onsdag och torsdag, och jag tänkte egentligen inte mer på det, utan jag tänkte i och med att vi har password så att absolut, det kan ju hända, jag kanske glömde save-stata liksom, men jag laddade ju en save-state igår, vilket jag egentligen inte behöver göra för att vi har password, men det går snabbare att ladda än att knappa in lösenordet. Men tills idag så hade save-staten försvunnit, och så botar jag upp typ så här Jurassic Park, Lost World och grejer som jag vet vi save-statade för några veckor sedan. Och det. Så det är någonting med Rare-spelen alltså som jag snackade med Mo för det för ett tag sedan. Han sa att har vi berättat det här för Krix så han kan göra en firmware-update på det liksom. Men det är jättekonstigt. Ja, precis. Tyska kassetter. Jag tror Europa bara fick tyska kassetter. För jag vet att den svenska Bergsala-släppet kom med A4-ark eller svensk folder. Komplett så verkar den gå lite dyrare. 500-600 spänn. Men en kassett på Monster Max är nog inte så jätte värdefull. Tror jag. Det är bara att kolla eBay. Gekos, välkommen! Tekniskt sett så sa jag hej två gånger. Men då så Burkman. Nice, tjena Stevie. Välkommen. Emily, tack för hosten. Inte ens Everdrive vill spela Rare-spelen. Nej, han bara, fuck it. Du får göra något annat med ditt liv än att spela igenom det här liksom. Speedmouse, välkommen. Och holy holy, Victors bror. Välkomna allihopa. Ja. Det är bara att fortsätta spela Monster Max här idag. Bruksmannen bitter. Det skulle vara Burkmannen bitter. Men vi fortsätter spela här direkt. Idag kommer det bli... Jag kommer stänga av streamen. Snabbt idag klockan 9. Kanske till och med strax innan klockan 9. Utifall... vi klarar av en bana så här 10-9 eller sådär. För jag och Emily måste iväg. En snabbis med bilen. Efter streamen. Så det kommer bli ett snabbt avslut idag. Ingen raid eller något sånt där. Så
så vet ni. Nu ska vi se Askan. Tusen tack för prenumerationen. 39 månader. Och Askan skriver Hiro muggen. Muggen! Det är fan den snyggaste muggen jag någonsin haft i min ägare. Letterman inkluderad. Ja, de sista muggarna såldes igår faktiskt till en kompis till en i chatten. Han vet inte vem skitknäkten är. Han skiter i vem skitknäkten är. Han ville bara ha snugga muggar. Alla som jag har pratat med som jag har lagt undan en mugg till har självklart en mugg. Men nu finns det inga mer att köpa om man inte har pratat med mig om detta. Skitsamma. Vi börjar helt enkelt. Jag kanske väntar på samtal också. Så därför så kommer jag kolla på mobilen lite då och då så jag inte missar det helt enkelt. Timern fortsätter rulla. Vi ska kolla på Monster Max här. Ja, det var den batch 2 var lite trögstartad. Jag tror jag hade 13 muggar kvar förra veckan. Och då tänkte jag att oj, de här kommer, det kommer ta tid att sälja dem, men sen tog de slut till på slut. Så det var kul. Det var jättekul att skitknäcksmuggen blev så uppskattad. Och även Askan verkar ju tycka om den här. Nu ska vi se här. Darkly Brilliant Jewel of Reet. A guarded secret located in mint. Accept no defeat. Jag hatar de här rimmen, de är jättetråkiga. All right. Tre hjärtan börjar man med här. Ett hjärta är ju ett one-up. Och de här isometriska vinklarna är jag inte ett jättestort fan av. Där åkte vi... whatever. Kanonerna där skjuter bara ett skott. Det var spelet har lärt oss än så länge. Okej, okay. Ett likadant rum till. Jag kommer acceptera att jag gör små misstag och så här. Ligger den? Ah, det var en kanon där. Okej. Okay. Utan det är ju först när du rullar. Aha! Okej, den där var... Nu förstår jag. Mighty Max kommer jag ihåg också. Jag får mig att jag kollar på det på typ... Children Channel eller något liknande. Jag minns inget större alls från Mighty. Det finns väl ett Super Nintendo-spel med Mighty Max också. Jag kan inte riktigt minnas premissen med Mighty Max. Kanonspel, vet du. Bam, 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 bam. Nej. Nej! Åh, kanonen stod på en sån där. Åh, nej. Man får inte vara nära de där jävla elementen. Bam, bam, bam. Det är bara att vara försiktig. Okej, okej, där finns ett riktigt där. Tjena Nicke, välkommen. Får vi gå på den här marken? Nej. Så där vill de att... Okej, vi ska ha höghopparskorna och komma tillbaka till det rummet vi var i nyss. Oj, det där... Okej, det var kanske meningen att vi skulle göra så. Det var konstigt. Osmakan, välkommen. Kom inte heller riktigt ihåg Mighty Max, men leksakerna har jag många minnen av. Ja, man kanske borde prova Super Nintendo-spelet. Jag tror det finns på Super Nintendo. Det kanske är en hidden gem. Stjärnan där innebär att vi kan ta en träff i ett rum utan att... instant dö. Nu kan vi gå till höger och till nord. Där ska vi hoppa över och gå vidare. Ibland... Okej. Så där kan vi... Ja, men då testar vi det här rummet först. Här, för vi har ju hoppkraften med oss här ändå. Så de nästa 10 hoppen hoppar vi typ dubbelt så högt tack vare den här skorna vi plockade. En sån här fjäder var det väl. En spring. Där måste vi vara ankan för att gå under. Vi kan gå åt flera håll. Där har vi en anka. Och vad får vi här? Ett par bomber. Okej, och den behöver vi ankan för där. Och där har vi skatten. Som vi kommer behöva bomber för. Och bomber... Ah, okej.
Så den här banan verkar inte så jättelång. Kolla till gameplay, spontant ingen hidden gem. Var det en plattformare eller vad var det? Eller vad? Ska vi se, Kråkan skriver hämta en GameCube från Russian senaste minneskortsparning 2013. Det var ju ganska sent ändå för en, oh jävlar nej, för en, vad heter det, GameCube-sparning. Finns det någon logik i hur de här försvann, eller de här blocken? Eller ska vi bara chansa deluxe liksom? Väskan här verkar vi inte behöva ha med. Nej! Åh nej, nej, fuck! Åh, oh, whatever. Det där kunde vi deathwarpa egentligen. Ja, oh, whatever. Det blev en deathwarp av misstag där. Mighty Max fick lite dålig superplay. Ja, fan, jag får... Retro and Comic Dude! Tusen tack för prenumerationen! 25 månader. Tack så mycket. Hur står det till? Då ska vi se. Akta sig för sombreron. Men där har vi ju skatten. Eller? Det kan vi kolla. Nej, det var fel. Mission. Darkly guarded. Okej. Okay. Haha, Void Mighty Max. Light the Plague. Okej, okay, så den här banan var jättekort. Så det man hade kunnat gjort bättre här, det var ju att vi hade kunnat fått mera, whatever. Vi hade kunnat spara ett hjärtan. Den där var jättelätt. Det var konstigt. 800, ja precis, vi borde ta en till bana här. När man säger fredag, ja jag ser fram emot fredag och helgen och allting. Det håller jag med om, Retro Comic Dude. Ja, men det är bra, tack! Jag var en smula trötter när jag kom hem från jobbet, men jag tog och vilade i soffan och sen blir man ju alltid pepp när man sätter sig framför streamen här. Och jag har ju verkligen märkt den här stolen nu, den har jag haft i över 3 år. Och jag och Emily, vi har ju köpt lite billigare kontorstolar att ha i vårt vardagsrum, så vi slipper rulla fram och tillbaka de här Razer-stolarna som vi gjorde i den gamla lägenheten. Jävlar vad dåliga de där stolarna är, alltså. Alltså man får vad man betalar för, det är väl sammanfattningen. För jag saknar att sitta i den här stolen när jag sitter i min IKEA-kontorstol för 450 spänn. Den här är ju vassare, alltså. Emily är redo för att vara ledig, ja. Så jag vet inte varför jag började prata om det, Retro Comic Dude, men nu gjorde jag det. Siba Erik, god kväll. Speedmouse ser inte fram emot Fred. Är det sista semesterveckan nu? Speedmouse, tjenare Kim, Apa och Snowdraken. Välkommen till streamen. Hur står det till? Här spelar vi Monster Max. I nästa värld här. Men det där gick ju oförskämt bra. Storfmus chans 73%. Spagaric food may bring bliss, but it's vile smash on fizz. Näst sista, men för idag blir det mindre kvar. Ja, fan, jag tror det. Jag själv Speedmouse, ju äldre jag har blivit, desto mindre har jag brytt mig om att semestern tar slut. Men eftersom att du är äldre än mig så har det förmodligen ingenting med åldern att göra, David. Det har väl med olika personligheter, helt enkelt. Jag har inte haft semesterångest på, jag vet inte när, alltså. Jag sa välkommen till dig, Snowdraken, eftersom du skrev hej, och så hoppas jag att allting är bra. Det är bara att svara på den frågan om det här suger, vet du. Där får vi ett sånt där ägg. Vad har de tänkt sig här? Fan, nu hade vi... Nej, åh vad klantigt, vi hade ju bomberna. Det är mer bra än sämst, ja, men det är ju bra det. Det är bra det. Okej, det är något sorts...
pussel vi ska göra här. Vad händer om vi knuffar ner den? Ser den haj, ja såklart. Pam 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 pam. Vi kan ju åka på den. Men jag fattar inte riktigt hur de har tänkt sig att vi ska... Okej, det var inte svårare än så. Det är jävligt synd att vi blir av med bomben här, för den hade jag kunnat använt på den första banan, whatever. Tjena Fletcher, välkommen. Jo då, vi har redan klarat av en bana igår, idag. Igår tog den första banan en timme och en kvart att klara av. Så det verkar vara väldigt spridda skurar på svårighetsgraden. Det här ägget gör att vi kan inte ta någon skada alls. Men vi kan samtidigt inte röra oss. Så det är som Marios Tanuki-dräkt i Super Mario Bros. 3 ungefär. Kråkan vill maxa 2 veckors semester. Bam, shabadam, babadam. Okej, där har vi en väska. Så de vill att vi ska stapla upp oss här. Vilket gör att de tvingar oss att bli av med, vad heter det? Ägget. Så jag tror att det bara hoppar upp så här. Jaha, är det någon som har gjort något extravagant idag då? På jobb eller ledighet eller klickat hem något på nätet eller vad vet jag. Är det någon som är väldigt nöjd med sin vardag idag? Okej, den där fienden är skitjobbig. De åker typ... Ja, okej. Ja, just det. Det såg jag burk mitt på dagen när jag satt och klickade igenom Twitch-appen. Gjorde stora framsteg. Hur många timmar har du spelat nu, burk? Det var rea på ketchup på Ica. Vad var det för ketchup? Det är ju frågan. Nej, jag tror att Neffets, han skriver ju typ på Twitter att han... jag tror han är ute och roadtrippar eller någonting. Så han har inte varit här och kommenterat den än. Passera 10 timmars hypen idag. Aldrig fel. Mega Man Extreme. Da-da-da. Aha, okej. Okay. Nej, vi måste bära med oss bägge de här. Ja, whatever. Det tycker jag att det är bra. Heinz, ja, det är den bästa. Alltså. Ständiga slagsmål i lunchrummet om vilken ketchup som är bäst. När det bara finns en som är bäst. Nej, ja, det är framförallt ögon. Ja, nu ser jag munnarna också. Ja, nu ser jag. Jag har faktiskt bara, jag vet att du eller någon annan kommenterade ansiktena förra veckan, Burk. Men då såg jag bara ögonen, men nu ser jag ju att det är ju kompletta, äckliga ansikten. Emil Andres var ju här igår och sa att han inte tyckte om det här spelet. Och jag förstår ju nu varför. Tjena Celsius! Hur står det till, Enna? Jag och Emily kollade på YouTube förut och... Eller innan streamen och... Jag tror inte det var med mening, men hon sa, gott. Så vi skrattade bägge åt att du citerar det ibland. Bam bam. Techbox North, välkommen, god afton. Hur går det för Monster Max? Du har egentligen klarat av en bana idag.
checkbox. Den banan var jättekort. Och ja, vi tog en gång på den. Eller vi fick en game over på den. Och sen kunde vi knalla vidare. Det, ja, så fantastisk progress än så länge. Vi ser hur det blir sen. Det var nog du och jag, Burka. Ja, det är precis det, det är sån näsa. Ja, just det, du skulle grilla då, Celsius. Emily skriver mamma och pappa alltid. Felix, farmor och farfar hade Heinz. Heinz är bäst, ja. Okej. Här ska vi bara gå vidare. Hej, Burkman. Tack för hosten. Ska vi se, där har vi en karta. Inte för att det egentligen hjälper oss något större, men vi kan i alla fall plocka upp den och kolla hur stor banan verkar. Det är det som är synd när man är på kartskärmen. Då kan vi inte scrolla runt och kolla liksom hur lång den är här. Men okej, den verkar ju vara väldigt linjär här framme i alla fall. Ja, men Tiger har en. Tack för hosten. Bra. Extremt välpolerat moderatorjobb, Speedmouse. Jag ber om ursäkt att jag inte tackar den här hosten som kommer 3 gånger varje kväll. Det är lätt att bli slentrian, vet du. Okej, ska det vara en robot här någonstans? Alltså? Okej, så han kan ge oss. Det här är en kvalitetshost, ja. Ja. Och jag minns alla gånger vi har pratat med Tigerharen. Om ketchupval och andra väsentliga grejer. Heinz the Rude Ketchup, nej. Nej, vad fan hände där? Okej, ah. Nej, det var en... Jag trodde det där skulle vara typ en så här... En teleport som gjorde att... Vi kanske kom tillbaka, men det där... Okej, ramlar man ner där så dör man. Okej. Intressant. Det verkar onekligen som vi ska ha det här stackars svärdet här. Nej! Kolla fienden! Så jag var helt fel i perspektivet där. Så var... Nej. Nej, vad händer? Jag försöker bara... Ah, fuck. Nej, vi tar quit mission här. Det blev lite fel där. Den här banan känns bra hittills. Ah, jag vet inte vad som händer där. Tjena, Al Greenery! Hur står det till? Tigen kanske bara är blyga. Ja, men det är bra. Återigen, Speedmans. Exemplariskt moderatorarbete. Jag ska inte glömma bort detta i fortsättningen. Nu har Al Green har hämtat ut sin skitknäcksmugg idag. Nice. Inte den första. Hur var det vi gjorde här nu? Var det först så där? Kommer inte riktigt ihåg. Eller var det... Nej, vi skulle väl... Nu blev det fel ordning här, va? tyst Speedmouse, ingen annan moderator har jag haft lönesamtal med. Du får inte avslöja perksen. Det gynnas både du och jag av. Så den här banan hittills har den inte varit jättesvår, men det är ju bara att den är lite halvdryg här, att den tar tid. Busted! Jaha, snart 7 timmar in i Monster Max. Är det någon som känner att wow, jag måste springa iväg och köpa det här spelet ASAP? Eller känns det som ett spel som man kollar på en stream och sen glömmer bort? Hey! Grus! Ove, passa på att hosta. Tack så mycket för hosten, Grus. Jag har blivit uppläxad av Speedman så här att jag ska tacka mina hosts ordentligt, så jag försöker leva upp till duschtian där som Wesper snackar om. Ja, men tjena Weird Wolf! Detta behöver man inte köpa, man har redan kassetten, säger Retro Comic Dude. Ja, men då så. Detta ser ju klart inte som Rares värsta, men nej, det blir nog ingenting för Burkman här.
Som sagt, jag är väldigt glad att jag... Att jag köpte det på Tradera för en massa år sedan. Men Sol spelar ju... Den här... vad ska man säga? Den låten som man hör bland hissarna. Main theme kan vi kalla den. Den vet jag Sol spelar Syntax Error, så jag blev ju väldigt... Väldigt glad när man äntligen kan spela det här spelet som... Den låten spelade säkert Sol i Syntax Error för typ 19 år sedan eller någonting. Hur står det till med Weird Wolf då? Borde man säga att det inte ser ut som Rares värsta? Nej. Det är nog absolut inte det. Det är ett av Rares värsta. Det är ju bra, men... Jag hade kunnat finpolerats lite. Fortfarande kul att... precis! Typ första gången vi satt hemma och käkade middag hos Emelies morsa och Bernt och man typ så här berättade lite om sig själv och så nämnde man Syntax Error på P3. Och det där lyssnar vi på ju. Skitkul. Så Emelies morsa hade hört min röst före Emily hade hört min röst. Så fick jag ett mail också. Yeah! Mulle Riff, tack för 100 bits. Jonsson får spö. Sakta men säkert. Lite värd, ja, så kan man också säga. Retron Comic till. Weirdo skriver, ja, det är helt okej, tillbaka på jobbet. Var lite låg på sistone, men det går väl till sig. Kan det vara lite med semestern över och sånt där? Eller bara... Det är lätt att få såna känslor på slut, eller när liksom sommaren går mot sitt slut. Nu ska vi se. Så, och sen, ja precis, vi får inte hoppa där. Jag antar ju att vi ska ha med oss. Jag tror inte vi kan döda giljotinen här med svärdet. Det är svårt att tro. Okej, okay. Där har vi en springa snabbblixt. Jag håller ner svärdet här ifall det kommer en fiende. Där har vi dessutom ett one-up. Mycket trevligt. Nu forskar vi lite här när vi har... Okej, där har vi två. Nej, vädret har inte varit på topp alltså, men... Det kanske har blivit lite mer tv-spelande för... Med det liksom. Jag kommer inte ihåg om vi fick lov att döda dem här. Ja, det fick vi. Går vi igenom här. Synd att vi inte alltid har med oss svärdet alltså. Okej, vad vill de här då? Det är en spak där, men... Vad ska den spa... Ah, det stod en robot där. Åh nej. Okej, vi kunde hoppa så där för att sätta rummet. Och där har vi en... Okej. Vi resetar rummet för att se vad som händer. Roboten stod där, så i praktiken skulle vi kunna... Nej, det går kanske inte att knuffa blocket på han, nej. Men om vi lägger den där så åker ju den dit. Ah, då åker vi automatiskt på roboten, all right. Smart lösning. Tjena Albin, välkommen, hur står det till? Och Linus längtar tillbaka till jobbet, men det gör du alltid efter dina semestrar och pappaledigheter och grejer. Det är liksom ingen skräll Linus, utan du är en mönsterarbetare liksom. Kan aldrig få noga jobbet. Shabadam. Babadam. Vädret har sagt ifrån jag och Erdolf. Det vart ju en bra roadtrip i alla fall. Gillar din mamma TV:s musik? Hon också illa... Det var ju på P3 så hon fick väl snällt lyssna på det. Det känns som vi är väldigt
off här. Okej, vänta, vad fan hände där? Det fattar jag inte. Vänta nu, vad fan vill de? Kan vi knuffa den här? Vad är det där? Är vi odödliga? Eller vad fan är det där? Information. Protects you against all deadly objects for a short time. Okej. Spännande. jag ser det framför mig. Burk, hur han har dragit en rulle silvertejp runt sig nu bara och är odödlig. Okej, så vi gick hela den här vägen. Nej! Nej, vi kom inte upp här. Bara för att hoppa ner. Nej. Men då var det helt menlöst att gå den här vägen. Då skulle man springa så här. Okej, märklig bana. Så vad händer om vi går andra vägen då? Fan. Den här banan är ju lång. Inser jag nu förmodligen. Shabadam. MacGyvers skyddsutrustning. Silvertejpen. Badabam. Shabadam. Babadam. Hehehe. Boom. Babadam. Man gömmer sig till kulissen och rullar hela. Ja, jag tänkte på det. Jag känner mig inte helt social. Fortsätt med Dragon Quest 11. Ja, och sen det här spelet Weird Wolf. Jag vet inte direkt. Kioskvältaren nummer ett. Det är liksom det. Man tragglar framåt. Man klarar sakta men säkert av banorna. Stort lycka till med fortsättningen på Dragon Quest 11. Jag blev pepp på Game Pass. Utgåvan senare i år. Så jag ska till och med sälja min Switch-version. Min ospelade Switch-version. För jag hellre spelar det på Xboxen. Det var ju Definitive Edition och allt sånt där. Tjosan fräsan. 100 timmar, nice. Sjöboy, välkommen. Hoppas allt står bra till. Nej, alltså, jag fattar inte den där fina. Ibland så... Han är kräsen på... Hur man går den där jäveln, alltså. Ja, just det. Varför gör vi inte så här för? Istället för att springa fram och tillbaka och... Jag skulle kunna tro att det här tar lite längre tid. Eftersom att vi går långsammare. När vi knuffar den här. Men man slipper det hassle och gå fram och tillbaka. Tjena Susanne! Jag såg att Get a Grip körde The Messenger tidigare. Han kollade någonting idag med Susanne. Du satt ju där igår och kikade och lyssnade på Shopkeeperns historier. Ja, det är toppen här. Sjöboy, vi trivs jättebra. Vi har mycket kvar att göra i lägenheten fortfarande när det kommer till möbellogistik och vi kommer behöva någon mer hylla och grejer och sådär, men samtidigt vill man ju inte att allt är klart direkt, för då har man ingenting att pilla med i framtiden, så det. Kan man plocka upp ett Dragon Quest-spel och köra, eller? Nej, alla har sin egen story i Retro Comic Club. Så det är bara att köra Dragon Quest vilket man vill. Och framförallt 11 har de väl tänkt på det liksom extra mycket också. Att det är många som kanske aldrig har kört sånt innan. För dem. Nej, musiken är bra. Wesp, det håller jag med. Okej, då ska vi glutta på kartan när vi kommer hit. När vi gick upp där, då fick vi i stort sett ingenting. Med en odödlighetsring som gjorde att vi kunde lubba tillbaka. Så
Om vi bara kikar. Nej men tjena slusk, välkommen, hur står det till? Att vara tveksam till de spelen för man inte hoppar in något gött att höra. Jag letar efter en Switch-version från Comic Dude så... Så ska minnen säljas. Ys-serien har jag koll på i kråkan, men jag har aldrig spelat igenom något, jag har bara provat dem. Ja, hur långt kom han idag, Susanne? Jag såg att han var på den andra delen av spelet, så att säga. Nu ska vi se. Game boys! Hi there, Mule. Welcome to the stream. Welcome to another stream with Monster Max. A very, very weird game. And GG on Jurassic Park Lost World. And then you booted up Prince of Persia. Ah, det kommer till Game Pass, ja precis. Så det känns mer logiskt att köra där. Det håller jag med om. Have you played the Prince of Persia games before, Mo? On some system? Or is this the first Prince of Persia you're playing? Barabam. Åh, nej, det här är fel väg. No, only the modern 3D ones, alright. Yeah, I played the SNES Prince of Persia a lot growing up. I think I had it for, like, a couple of months. I traded a lot at a local game store. But I think I owned it for, like, a couple of months, and then I got something else. It's a very strange game if you haven't played it before, I think. Cause I kinda knew what I was getting into. But how are you feeling the game so far? Jag hade skämt om klocka tänkte då, men det var urdåligt. Jag vet inte vad det var skratten så där. Jag försökte göra något roligt, men det lät mest bara tragiskt. Man ska hålla sig till klassingarna. Det lät urdåligt. Yeah, the dueling is very strange. Doesn't make much sense. There is, of course, a trick to it. Or well, not a trick. There's a logical way of doing it. But it takes some time to get used to that. Right, so we're gonna jump on that one. If you stand... Yeah. So now we need to time. And I think this could be some of the last rooms. Oh, now we're going for it. No! God damn it. Yes, jag har aldrig sett hem till mig igår, men... Jag tar som en komplimang, kanske. Dabba-dab. Dabba-dab. So, any plans for the evening, Mo? I'm just gonna chill here with some Monster Max. I don't like these jumps. Oh, come on! Oh. No, this is even worse. Or? Let me see now. There's a trick to doing this. Nej, jag har aldrig sett ett avsnitt hem till mig igår. Yeah, no plans. Very, very, very nice. Right, so if we jump on that one... So if the cube goes to the left... Oh yeah, we're gonna die. So we need to jump on it. If we jump on it there, yeah, then we're gonna die. Because the cube is... Oh, no. We're supposed to... Oh, now I see. We're supposed to get to the middle block. So, we're going on the... And now we're... Oh, no! God damn it. I thought I knew the route. Det känns som en retro comic, dude.
Yeah. I'm supposed to get off the block there. And then I'm gonna stand on that middle block. And then I need to walk the... Yeah, yeah. And he grabs his guitar when he gets impatient. So just stand there like an idiot. Hämta mig bra skit. Det är lite speciellt. Oh, you beat Shock Rock, is that true? I bought that game like years ago and I didn't understand how to finish the first level. I got a complete inbox, Shock Rock, and I was so disappointed because that game was so weird. Was it a good game? Was it an easy game? Was it a game? Ska vi köra Shock Rock någon gång? Blir det nog Shock Rock. Det tror jag. Oh, spökplumpen! Hallå, är vi med oss nu? 25 minutes! Holy crap, imagine getting that on Christmas Eve. Those poor parents. I want another game. Let me see now. There's an enemy here. I hope we can kill it with a sword. And the thing with this game is, I don't know if I'm supposed to destroy that object or if I'm supposed to collect it. So, let's hope we're supposed to collect it. Because if I'm supposed to destroy it, then I'm gonna die touching it. And then we can't beat the level. But how the hell... No! Oh, we're supposed to put the bag on the enemy. No, this is gonna... Oh my god, no. Det måste GGS, ja. My very first game in memory. Play it on Amiga. Cool. No. Okay. Oh, maybe we could push the boxes. Yeah, I'm gonna kill this enemy. No! Oh no! We don't have the shoes. Good thing they placed them boots here. Jag förstår inte riktigt hur jag ska klara av den här banan. Jo, vi ska väl knuffa den på han. Eller? Åh, nej! Oh, lucky. Lucky. Dun. Amiga-versionen var grymt svår för många. Continuous. Och man får inga nya extra liv heller, va? Vi satt på en bana igår som vi inte klarade av. Och man behöver inte klara av exakt alla banor här. Utan vi skippar den tills vidare. 7QL7Z, frågetecken, stjärna, X. Vi skulle kunna åka tillbaka till den om vi får bomber. För det var massa bökiga grejer vi skulle göra med fiender och sådär. Så nu har vi. Nu är vi på våning 6 av 10. Vi har
1195 credits. Vi har hoppat över några banor. Och 650 kostar att åka till nästa våning. Så vi betalar han. Där så har vi 550 kvar. Då är vi på våning 7 av 10. Och för att komma till våning 8 så behöver vi 1000 credits. Vad hade vi kvar? Vi hade 550 kvar. Det verkar alltid som att man får mest här. 600, ja precis, med den kan vi åka vidare. Men samtidigt så vill vi ju ha så mycket pengar som möjligt. För att kanske, ja. Ja, kanske. Jajamän, Celsius, tack för att du kollade förbi. Ha det gott. 450. Secretive Sea with Prize Fizzy keeps surprises for all laziness. Alltså, ja. Nu har vi svärdet med oss, vilket vi egentligen inte ska ha här. Men det ligger en väska där, så vi kommer nog byta direkt i väskan för att komma någon vart här. Är det en trampolin eller någonting? Nej, det är en trampolin. Men det gör ju ingenting. Okej. Varför? Jaha. Den kunde vi knuffa in där. Av någon anledning. Men trampolinen kan vi inte knuffa. Vi resetar rummet. Tjenare, fisk i fickorna. Välkommen. Ligger det någonting där inne eller? Vi är inte ankan, så vi kan inte ducka in där. Och jag antar att vi inte kan. Vi har faktiskt klarat av 2 banor hittills och tagit oss vidare till våning 7 av 10. Så vi hoppade över en bana på våning 6. Vi nosade på den banan igår bara. Men jag minns att det underlättar att ha bomberna där. Så bra progress på 2 timmar idag. Nu fattar jag inte ens hur jag ska klara av det här rummet, men... Eller ja, vi har inte spelat ens en timme. Men liksom, ja, som sagt, man kunde knuffa in den här, men vad gjorde det? Nej. Där dog jag på någonting. Okej. Okay. Om vi tar quit mission. Vad får vi här då? Precis, vi kan ha 2 väskor med oss. Inte väske. Men vad... Okej. Den här står i mitten här nu. Klar med städningen, säger grus, och vi kommer rent fram till lördag, sen är det bombnedslag igen. Ja, men huvudsaken är att du vet om det. Färdig vegosnitzel med kryddpotatis. Och beasås, den lät inte dumt alls. Okej. Vi lärde oss någonting i tutorialen. Om att man typ kunde... För nu har vi knuffat den dit. Jag tror inte vi kan hoppa över den.
Lyxlirare. Alltså, hur kan jag inte ens klara av det här rummet? Vad är det jag inte ser? Trampolinen här kan vi inte få loss. Och det känns ju, alltså den här pelaren är märklig. Så vi kan ju, vi kan inte komma in bakom den här. Undrar om man kan göra så här. Om vi lägger den där. Så knuffar vi in den lite så där. Och så tar vi trampolinen dit. Så var det. Pappatappam. Sabbatappam. Okej. Nej. Och jag tycker verkligen inte om såna här Mega Man-block i det här spelet. De har egentligen inte orsakat några problem för oss. Men i teorin så borde de här vara skitjobbiga. För jag vet inte om de går på en timer eller om de är helt random. Så kan de komma liksom ur osynk för oss. Så att det typ är omöjligt att klara av hoppen, eller hur? Nu ska vi se, nu har vi två plattformar vi ska tajma där. Men man hör Mega Man boom, boom, i bakgrunden. Och sockerkocksmulor redan för en batch direkt. Du får ju nästan dela med dig av ditt receptslusk någon gång. Det kan ju vara trade secret också. Och det förstår jag ju. Okej, det där rummet var mycket enklare än vad jag trodde. Där har vi magiattacken som gör att vi kan förstöra en pelare eller liknande permanent för resten av something. Hade de tänkt sig att vi ska använda den här? Vi kan alltså skjuta igenom. Oh fuck. Nu brände jag den också, eller? Ja, precis, nu är den inte kvar. Så den hade varit bättre att använda på väggen. Men jag har ju skott ju. Ibland glömmer man bort the basics. Kanske kan dumpa i Discord nästa gång. Ja, men precis. När du har gjort den så många gånger så måste de ju vara bra, liksom. Punchrullar är ju bland det bästa som finns. Det är ju bara för att jag verkligen älskar marsipan. Och sen är Arrak inte dumt heller, alltså. Oj, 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 oj. Det är inget snabbt spel det här, alltså. Ja, precis. En liten chokladdopp på det också. Inga fel. Nej, så ramlade den ner. Kan vi rädda det? Ja, precis. Ja, det är klart vi kan rädda den. Den stod ju sådär bara. Shabadabam. Han är ett ful monster, Max, alltså. Han är lite knubbigare på omslaget när han är här, alltså. Oh, fuck. Det är sant. Klarar han inte av det där? Det var en dålig placering av mig. Nej!
snälla nån. Tack. Då är det bättre att lägga dem för att det hoppet ska bli enklare, så. Jo, första skottet med magiformen. Techbox. Då kan du förstöra ett objekt. Men den liksom, den nerfas efter första skottet och blir bara en vanlig projektil. Så den, den är kul, för den kan man använda på lite så här game breaking saker liksom. Det känns som att de har lagt in den i spelet för att man ska experimentera med den liksom. Rutten kvalitet, ja, det var första. Ja, men kolla här då. Ja, precis. Så hade de vill att man ska spara magiskrollen hit, för då hade vi fått de här två stjärnorna som då gör att vi klarar av träffar. Det känns ganska svårt att få med magirullen faktiskt. För då måste vi klara av rummet med blocken utan att göra oss av med de här fienderna. Okej, vad händer här nu då? Vi har en robot där. Jag antar att den där... Ah, okej, okay, vi har en till robot. Och vi styr bägge med den där. Okej. Okay. Varför ligger ankan där uppe ingenstans? Och hur ser det ut längre fram här? Där kan vi ju gå. Jag ska hoppa ut på det här blocket igen. Undrar om det finns någonting. Jag tänker att de vill att man ska nyttja robotarna. För det här är ju en joystick som jag styr robotarna med. Finns ett original Great Gianna Sisters på C64 till salu. Kaxigt, en burk. Är den så jävla dyr alltså? Ja, precis. Man kan alltså bygga plattformar där med de där, skulle jag kunna tro. Men... ibland är det... Alltså, det kommer säkert ligga guld och grejer och sånt där. Vilket kan vara praktiskt ibland. Det är ju en tanke på att få... Just det, såklart. Åh, oh, jävlar. Ah, nej, vi måste ha ankan. Det kunde jag ge mig fan på. Ja, och så ramlar jag ner där. För att, kolla, nu kommer jag göra det igen för att jag inte hör. Ah, ja, whatever. Okej, okay, så vi måste ha med oss ankan där. Ja, det är bara att jag ska köra igen. Så länge man tar sig fram på banorna sakta men säkert så tycker jag inte det gör något större. Att man blir game over så där liksom. Hur var det vi gjorde här nu då? Ja, just det, vi knuffade in den. Sådär. Nähä. Vad fan hände där? Åh, så har vi typ knuffat på den där som gör att vi... Det är ingen fara här, Greenery. Jag brukar inte ha på ljud på telefonen, men det kan komma ett samtal här ikväll. Så då vill jag inte ha den på ljudlöst. Hallå. Mm.
den där stjärnan är nice att ta. Och alltså den är inte svår att ta heller. Utan det är ju bara att ta det lite försiktigt här. Ja, men tjena Papademos! Hur går det med Storfmus Pico 9 planerna? Det här rummet är inte svårt. Det här rummet kräver ju bara tålamod. Ja, precis. Jag tror att de ger lika mycket som ett hjärta är värt. För du har ju, du får ju x antal hjärtan om du... Eller du får x antal credits för varje hjärta. Så jag tror att det räknas som ett extra hjärta liksom. Och vem vet, det kan ju vara så att... Att om vi samlar tillräckligt med credits eller sådär, så kanske man precis kan hoppa över våning 9 efter en bana eller sådär. För vi ska ju absolut inte maxa det här spelet utan det här. Det här är ju 1% deluxe liksom. Ju snabbare vi klarar av det desto nöjdare är vi. Så vi kan spela Solomon's Key. Pixla ihop Storfmus animationen. Mer än så hann jag inte. Men vad fan, det är ju... Bara det är ju imponerande. Att du ändå tog tag i det, liksom efter lite brainstorming igår bara. Nu ska vi se, just det ja. Vi var tvungna att ha ankan här alltså. Men hur fan kommer vi dit upp? De kan ju inte förvänta sig att vi ska ha med oss... Ja. And let's get the duck out of there! Ja, alltså om vi har med oss trollformen... Då kan vi ju förstöra den där. Jag skulle tycka att det är jätteelakt om det är så... Så de vill man ska göra. Nej, vi kan inte ens hoppa på den här jävla roboten. Va? Eller jo, det kan vi visst göra. Vi stod ju på den här. Nej, säg inte att de vill att vi ska ta med oss trollformen. Det tycker jag låter jätteelakt. Jävlar vad det laggar här. Fortsätt bana 2 för dagen. Det här är bana 3. Jag har klarat av 2 banor. Vi klarar två abis, vi klarar två barn. Jävlar vad det laggar på grund av det där golvet. Det jag förstår att vi kan... Såg en sån där håll avstånd 2 meter längre än vad du tror. Där måste vi är 2 meter där. 5 stycken större brun fladdermöss. Ja. Tjena Patrik, hur står det till? Nej fan, om de har tänkt att det är så här vi ska göra, då kommer jag nog prova nästa bana direkt.
Nej. Jag fattar inte vart den där jävla ankan. Nej, den är inte i skotthöjd. Vi träffar ankan och då förstör vi den med trollformen. Så vi klarar nog av det där hoppet. Ja, precis, robotarna ska vara till väggen, ja. Du. Jag förstår Papademos. Fullt förståeligt. Nej, men kör på ett tips, Rospiggen också. Vi måste resetta robotarna i alla fall. Du. Ska du med på roadtrippen på lördag? Jag vet inte alls vad du pratar om, Patrik, så nej, jag ska förmodligen inte med på roadtrippen. Ja, precis. Det här hade varit ett nice co-op-spel. Du kan få isär robotarna med hjälp av blocket. Ja, precis. Ja, de var isär från början. Det är bara att jag vet inte riktigt. Du får nog använda sig av halvblock här, tror jag. Uff. Ja, det gick ju bättre än förväntat det där. Halvblockshype! Ja, men precis. Det är Lollostratt. Lollostratt incoming. Har du fått en spoiler på nästa gaming, grannar? Ja, då vet du mer än vad jag vet också. Snyggt, Rospiggen. Ja, du har flera. Du har fått ännu mera emotes nu, Rospiggen. Men det var bra. Då var den där banan inte lika svår än vad jag... Eller, den var inte lika svår som jag trodde den var. Eller det där momentet, rättare sagt. Nej, jag ångrar mig. Vad som är skönt är att om vi dör spelar det ingen roll egentligen. Uff. För vi får behålla ankan. Prova lägga in den på skoj för att testa nya. Ja, precis! Jag har sett det att de har gjort det enklare att lägga in emotes också. Du behöver liksom... Ja, du kan använda mycket, mycket större bilder. Den ser ju bra ut, det tycker jag. Okej, där har vi en pingvinjävel. Jag tror han bara kommer gå framåt. Jag har aldrig sett de här pingvinerna göra någonting annat. Så jag antar att det bara är att ställa sig där. För det hade varit jätteelakt om det där blocket hade gått sönder. Tomt rum. Spännande. Där har vi en stjärna och ett block som ramlade ner. Det där blocket kan vi nog få... Ja, det där blocket kan vi... Vi bör inte dö om vi gör så. Det här gjorde vi på en tidig bana. Nej! Vi kan flytta med oss det där genom att jonglera det på huvudet. Jonglera, balansera heter det. Och då... Hej, belysning! Välkommen Raiders från belysningsstream. Vad hände där borta, belysning? Hur står det till? Var det Ghost of Grushimo du spelade eller var det någonting annat? Om jag inte minns fel så har jag sett att du har snackat om det spelet. Ja, precis, Rospiggen. Bara om de är helt kvadratiska, ja. Så
Så då får man väl göra dem med någon sorts transparent bakgrund eller sådär. Okej, det här var lite elakt. Hallå, eller? Hur gick det på din stream i avlysning? Ah! Kommer den? Nej, den där. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Åh, oh, jävlar vilken tur jag hade. Vad är det här nu då? Här har vi mer sån här blockjonglering. Balansering heter det. Pappadappam. Tjappadam. Tack för raiden igen, belysning, om du inte hörde det när jag sa det första gången. Ej, är det utgången här? Ja, du körde Ghost. Nice. Ja, okej, okej. Spännande. Vad är målet här då? På samma sätt som Frankie Faces, man lägger upp en egen... Ja, precis, precis, Burkman. De har gjort det enklare sådär. Ur vissa restriktioner då. Okej, okay. Så hur får vi tag i de här blocken vi ser här? Först ska vi absolut ta den här. Och den kan vi bära med oss. Är det då meningen att vi ska... Kan vi... undrar om jag kan... Undrar om jag kan göra så här då. Nu blir nog det här fel. Ja, precis. Det går att lägga upp på det gamla sättet också. Och som du säger, Rospiggen, det är nog... Det är nog så man får göra för att få bäst kvalitet, ja, precis. Men det är ju nice att de har gjort det enklare för dem som vill. Går vi in i den där? Ah, nice! Då gjorde man sönder den när vi hoppade. Hur blir det här rätt nu då? Jo men precis. Om vi får den dit. Ja. Den där ram... Nej! Fuck. Vi måste stapla bägge de två där så vi kan... Tjena Kladova och även Troddmusik. Hojt, hojt! Hur står det till? Alltså, sukosumålare kamrater tyckte jag det stod, men krabbar stod det. Tusen tack för prenumerationen, belysning. Välkommen tillbaka till ytterligare en månad. Såklart. Höj skitknäckt muggarna till skyarna. Helt enkelt. Nej, om jag hoppar, då står jag så här. Så det är så jag måste göra för att få dem att ramla av, så att säga. Så att jag funderar på... jag kan nog... Nej. Alltså allt handlar om att man ska göra det där... För de studsar lite konstigt där. Så jag tycker att vi inte ska kunna dö i det här rummet, Deckbox. Utan det här handlar bara om att få det att klaffa. Du kan ducka med ankan för att få över en av den. Ah, och när jag har duckat då är jag fast i... Då är jag fast i duck-animationen. Du kan väl ducka ankan för att få av den. Ja, nu är jag med Jonsson. Nu är jag med. Klassiskt pusselspel-drama. Headtris, ja. Det finns ju hattris. Man gör det krångligare än vad det behöver vara. Så om vi lägger dem... Nej! Alltså fan! Spelkontrollen hade kunnat varit bättre i det här spelet. Men den hade kunnat varit mycket, mycket sämre. Så... Vi ska vara glad för vad vi får. Nu går vi med god marginal här.
Ja, precis som vi... Nice. Oh yeah! Jävlar, det rullar in stålar! 168 bonus. Inte dåligt, inte dåligt. Bra tips där, Jonsson. You win. Badam, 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 bam, bam, bam. Alltså, den här låten är ju 10 av 10, alltså. V, fyrkant, 8K, 4, G, 7, D. Tusen bananer hype, ja. Indeed. Hur mycket behövde vi för att komma vidare? Det kommer jag inte ihåg. Men jag vill försöka klara av någon mer bana här innan vi drar vidare. Han har 1000. Okej, det kostar 1000. All right. Men vi har inte ens tittat på de här banorna väl. Den här är värd 450. Reptile Kingdom. Line of Flow. Await a call. Collect a phone. Cash Money's Yo. Fan, är det här dagens tredje bana? Progress. Nej, jag visste att den skulle gå sönder. Det var så genomskinligt. Vad fan är det här för äckliga ansikten? Okej. Dubbu-dubbu-dubbu-bup. Badabababam. Jag såg att det var en till dörr där. Shabadam. Bam. Okej, så tar vi den dörren så får vi förmodligen den där stjärnan. Så om vi lyckas göra det här utan att bli va? Va? Varför står det ett sånt ägg där? Fattar jag inte. Och det är väldigt intressant för vi får ju behålla stjärnan vi hade. Nej, vad händer? Det håller på. Nej! Vad är det där? Åh, han kommer ju ta våran... Fuck. Varför äcklig fiende? Åh, han tar ju våran stjärna nu. Okej, så de här äggen kläcks på en timer. Spännande. Glass, en ganska rolig kulglass. Vad är det för smak då? Grus. Ja, Emily har glass i frysen. Det är inte dumt det heller. Okej, så här måste man typ vara assnabb eller någonting. Vilka äckliga fiender. Nej, är det mer sånt här nu? Åh nej, okej, så det här är första gången i spelet vi på något sätt måste bry oss om en timer. Eftersom att de här finerna kläcks. Innan så har det här spelet inte behövt tänka på det alls. Som tur är så är det lite snällt sådär i alla fall. Skulle på ICA köpa skurmedel, kommer med allt annat. Rolig kulglassen, ja. One up. Du, bam, bam, bam. Down out. Nej! Fan, det var en sån... Jag tyckte jag hörde... Nej, okej, vad vill de vi ska göra här då? Okej. Nej, vi drar väl vidare.
Okej. Vad vill de vi ska göra? Nej! Va? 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 Vi skulle nog lägga... vi skulle ha lagt blocket på ägget och sen skulle det nog ha kläckts och sen skulle vi gå bort. Alltså nu kan vi inte, okej, okay. det måste vara så de har tänkt. Att vi ska helt enkelt stå så där. Så kommer han förmodligen bära oss lite på. Coop har monster för 10 kronor. Och Willys har Häagen-Dazs. Ja, Coop upptäckte vi i början på veckan säsong. Att där fanns det monster för 10 kronor. Helt okej. Okay. Helt okej okay. Pris, Enna. Nej! Åh, hur kan vi ramla ner? Åh, hur är det möjligt? Tjenare Stefan, hur står det till? Välkommen till mera Monster Max! Ja, Mango Loco är grym. Pacific Punch är en av mina nya favoriter också. Och The Doctor. The Doctor kan man aldrig gå fel med. Ska kila ut och kolla posten, jajamän. Snacka om att börja tidigt. Man kläcks med en låda på sig. Gillar iste. De har nog inte druckit, tror jag, ruspingen. Maple Walnut, den måste jag prova, trodden. 10 kronor låter för dyrt för en sån smakupplevelse. Alltså, the original monster är ingen god slusk, alltså den gröna. Men de smakerna de gör nu för tiden, som är liksom som koffeinläsk, de är inte dumma alls. Nej, jag vet inte. Eftersom att jag älskar körsbär ska man inte fråga mig vad det smakar, för det smakar säkert körsbär. Ja, Mango Loco är asnice lusk, om du gillar mango. För den, återigen, den smakar ju bara mangoläsk. Ja, det finns nog 100. I Sverige har vi nog bara en 10-12 sorter eller någonting. Den gröna monstern tycker jag är fruktansvärd, den är vidrig. Men det är väl jag det. Jag vet att Victors bror dricker den då och då. Men The Doctor är fin som satan. Den smakar citron och lime. Jaha, gamla energidrycksvideosarna, ja. Fina tiderburk. Jag tror att det är utgången här också. Okej, okay, där har vi en telefonkiosk. Nej. Nej. Vad är det här nu då? Okej. Han där kommer försöka få tag på oss. Okej, så vi behöver... Går det här monstret mot oss hela tiden? Ja. Så därför kan vi förmodligen lura bort han. Barabam. Åh! Nej! När kom du hit? Åh nej, det här är ju sista rummet. Hahaha, Nicke. Nicke-zombien, ja. Klassiker. Sen var det fullt far. Jag vet. Grip var och köpte en hel platta monster. Efter att jag smsade om specialpriset. Det var en sån här, du, bara så du vet så är det 10 kronor styck för monster på Coop. Så blev det. Det på dem. Vad säger du, Nicke? Alltså fan, jag tycker inte om att man måste lura de här jävla monstren. Är det så här man ska göra? Nej, det var det inte. Fan, vi måste köra om hela banan. Okej, den här verkar överkomlig eftersom vi kom till sista rummet.
Jag... när han... när han... Ja, där är ju Nicke. När Nicke... slog huvudet i bordet, ja. Den gamla klassiken. Jag kopplar först inte att det var därför Nicke kommenterade. Vänta, man kan göra så här. Det är ju ännu enklare. När man talar om zombiesarna, ja. Zombie-Nicke. Okej. Har vi kvar en stjärna där till slutet? Det är ju praktiskt. Den här banan ser jag absolut att vi ska kunna klara av. Jag har inte riktigt fattat hur jag ska hantera de här monstren än. Men... Pappadam. Sen hade vi lite tur här på vissa rum tror jag också. Så vi får nog ha lite flyt igen. Speciellt om jag hoppas på att ha med mig stjärnan till slutet. Oh nej. Okej, vad gjorde vi här? Vi knuffade förmodligen han dit. Och sen knuffar vi förmodligen den så där. Pappadam. Perfekt. Inga zombie emotes, nej. Ursäkta. Vad du har missat? Burk, du kan ju länka till Susanne där ifall du har lust. När vi kör energidryckstest på gaminggrannar och Nicke blir en zombie. Ja, det där... Det var väl på Nickes kanal, eller Burkman? Var det inte det? Ja, det borde ändå gå att söka på den. Ja, precis, det var på Nickes kanal. Den videon visste jag inte ens att vi skulle spela in. Nicke bara, vi gör, vi spelar in den här. Okej. Du, dan. Nu ska vi se här, precis. Nu har vi kvar den lite längre. Här vill de ju att vi ska... Ja, precis, tre. Tre vill jag minnas också. Har vi kvar blixten till det sista rummet så... Då kan vi till och med hoppa över. Nej, fan, jag hetsade. Och jag skulle ha sprungit rakt över där istället. Och för har vi blixten så hade vi kunnat hoppa över där. Är det kvar? Nej. Åh, hade vi offrat den där? Ja, för här i sista rummet. Åh, då hade vi kunnat hoppa över där utan innan de hade kläckts. Okej, det finns en speedstrat på den här världen. En bra speedstrat. Ja, just det. Final Fantasy också. Där är med zombie. Där har du länken, Susanne. Så vet du vad vi snackar om. Kan jag... göra så där. Nej, då dör jag. Fuck. Ja, återigen. Den här är långt ifrån omöjlig. Dun, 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 dun. Bam, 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 bam. Det jag inte riktigt får kläm på här, det är hur jag ska hantera det andra monstret här.
Ja, ah, kan du knuffa ner den till mig? Ja, ah, det kommer du göra förr eller senare. Nice! Men hur gör jag nu liksom? Nu måste jag parera den här snubben. Han är så jävla snabb. Där har vi telefunken. Så nu kan vi springa till utgången. Men hur gör jag det utan att bli fångad av han? Ja, det var inte perfekt, men vi klarar av en bana till. 450 krediter. Ja, det är en massa gödsel och skit där ute. Ska Max ringa hem, ja. Bam, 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 bam. Fan, idag är det bra flyt på spelet, alltså. Det får vi väl igen imorgon. 7G stjärna. TBJ5 streck. Ja. Återigen, vad hade vi? Vi hade 1700 krediter. Det kostar väl 1000 att åka till nästa. Varför inte prova den här också? Pirate Ship Eno sails high sea. Captive Voyager must set free. Två hjärtan bara. Yeah, the box says 300 hours, Mo. Back of the box. We know that it's about 30 stages. And we are almost done with... 18? 21? Nej. Nu sätter den här jävla skiten igång idag igen. Ja, just det, men jag har redan stängt av det där. Ah, ja. Nu ligger sidan där med post-it-lapparna. Nej, kanonerna. Ankarna får vi inte vara nära, men kanonerna får vi vara nära. Va? Va? Vad är det där? Va? 10 år sedan, ja. Ja. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Okej, så den här finen kläcks och sprängs. Så kommer vi dö om han sprängs där. Hur ska vi... Rock and roll! Eller hur, Guelmin? Hur står det till, Guelmin? När får vi se nästa stream med dig? När sprängs den här killen? Är det en timer som vi måste förstå bara? Fan, det har gått bra idag, Guelmin. Vi har klart av 4 banor. Så nu har vi kommit till den här... Till den här banan. Kort och gott. Nice. Ja, men det... Okay, så när han kläcks så sprängs han efter x antal sekunder. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009. Han sprängs efter 9 sekunder ungefär. Så då ska vi alltså lyckas fatta det här. Ett, 1002, 1003. Nej, det är inte. Ja, du tänker att han sprängs när han typ har tittat på mig ett tag, eller vad? Ja, det är någonting jag inte fattar här, Papademos.
Jag fattar inte alls när han sprängs. Hur ska vi manipulera det? Har du någon vidareutveckling på det där, Papademos? Otroligt fantastiskt spel. Tack så mycket, Sheepdog, och välkommen. Jag fattar inte. Vi har ingen NME-information va, här i våran loggbok, nej. A rare product. Hur står det till med Sheepdog idag? Han kommer ju aldrig närmare mig där. Ah, är det så man ska göra? Att han springer mot mig när han ser mig, men om vi vankar fram och tillbaka. Ah, det var 10 år sedan, ja, det var länge sedan. Lite trött, men annars väldigt bra. Härligt. Ja, jag var jävligt trött innan jag skulle börja streama här, men Jag brukar alltid bli pepp så fort jag trycker på start streaming-knappen. Nej! Ah, jag såg kanonkulan för sent. Nej! Vad händer? Och så är det såna jävla bomber där. Men, ja. Die, you fool. Vad händer här? Det kommer... Okej. Okay. Får vi lov att gå på... Nu bara jag provar. Nej, vi får inte gå på den där. Så vill vi ha den där, då måste vi gå på en bomb, och det fattar jag inte hur det funkar. Så det, oh nej. Okej. Så det de vill här är att vi ska knuffa den här stackars kulan dit. Och sen så måste vi lubba fram och tillbaka här så att han sprängs i närheten. Ja, precis. För då kommer den där hissen gå hela vägen ner. Adrenalinet flyter i hela kroppen, ja. Vad har vi här då? Vad är det där? Ja, det är en kanon, nu ser jag. Hallå? I den dörren har vi... sådär. I den dörren har vi... ett hjärta och en anka och en bomb. Jag antar att vi vill ha ankan. Nej, vi springer. Det gör vi inte alls. Vi vill att han sprängs där så han inte förstör hjärtat. Vill att vi ska åka på han. Nej! Vad hände där? Not according to plan. Nej, hoppa in då! Bam, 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 bam. Shababarabadam, bam, bam, bam.
Nej, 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 nej. Oh fuck. Nej, nej, fly, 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 fly. Jag fattar inte varför de kläcks så snabbt ibland. Det är mycket med de här äggen som är märkliga alltså. Nu ska vi se. Där var det kanonkula och där var det kanonkula. Och nu har de sprängts där. Så nu hoppas jag att jag överlever. Tack. Den här skiter vi. Vi kommer ju dö om vi tar den där. Och det här ägget var vi tvungna att knuffa ner sådär. Och så bara lubba fram och tillbaka här uppe. Jag vet inte om det är så här man ska göra, men det funkar i alla fall. Bam, param. Bam, param. Ja, musiken. Musiken är absolut det bästa med spelet. Ingen snack om saker. David Wise belysning. Donkey Kong Country och typ alla andra Rare-spel ever. Då är frågan, vad får vi om vi går här? För här vart det ju en väg som vi inte behövde gå. Där, okej. Ja, så lyckas vi plocka stjärnan. Nej, det hjälper inte. För vi dör om vi är nära den där, okej. Jajamän! David Wise. Can't go wrong with that, liksom. Nu ska vi se. Och här så var det vanligt, ja. Och här så ville de att vi skulle åka på han. Sen var vi tvungna att fly snabbt där i mittengången, vilket jag misslyckades med. Men kom igen då. Åh, stressen. Vad händer här? Där kan vi få höjdhoppar. Det verkar inte vara något farligt i det här rummet. Kanonerna kan vi stå på, tror jag. Ja. Så, 10 nästa hoppen nu är dubbelt så höga. Hade vi haft ankan där. Det där är ju sån där. Nej, vi vill fan ha. Kan vi ha. Nej, vi får inte ha kvar ankan. Åh, de lurar oss. För det där är eltejp som gör oss odödliga. Okej. Fan, vi hoppar ju dubbelt så högt. Det här är inte bra. Nej. Var där uppe. Var kvar där. Tack. Eltejp. Bara för att surra i glassarna på somna i stolen. Har du bra grus, Ove? Vi syns en annan dag. Nej! Och vi kan... Nej, vi skiter i den. Va? Det är 3 såna. Nej! Ta den, spring! Du var tvungen att kolla den igen, ja. Hey, another one bites the dust. 600 credits in på kontot och 42 bonusar. Jag gillar glass.
Ja, fan, det är en hel värld ur vägen där, alltså. Jag tycker nästan att vi firar med lite toavatten, va? Eller hur? L utropstecken stjärna VXBK 2300 credits. Värld 7 är ur vägen och han vill ha 1000 bananer. Nej, det var någon som nämnde det tidigare också. Vänta, nu har vi bomberna. Vi skulle kunna åka ner till värld. Ja, vi ska backtracka nu. Jag ska inte ha vatten först, som sagt, men 1500 kostar ett pass här. Värld 8. Vi har 1300. Ja, jag ska hämta vatten. And all that. Be right back. Monster Max. Han rockar loss där till toa vattenbitsen. Tack så mycket. Sluss, kassettband, belysning, Techbox North och Cordova. Skål för tusan. Ja, gjorde vi det, Jonsson? Ja. Ja, precis. Jag tänkte att vi hade en värld till. 8, 9, 10. Ja, det är bara 7 banor kvar. Bara, det är väl. Ja. Jag fick för mig att det var en värld till. Men vi ska backtracka. För det var en bana vi kunde osta ganska hårt med bomberna.
Nu är den förmodligen inte värd så mycket credits. Men jag vet att vi kom till typ slutet av banan. Tack vare att vi hade bomberna med oss. Sexan, kan det... fan. Oj, undrar vilken det var. Vi spelade den banan igår. Åh, jag kommer inte ihåg vilken det är. Det kan ha varit 6-1. Det kan ha varit 4-1 också. Nej, för 4-1 fattar jag inte. Och 4-2 fattar jag inte heller. Nej, det måste ha varit 6-1. Vi testar 6-1. Fan, det är ju värsta open world-spelet där ju. Och allt det här gör vi för att rädda rock'n'rollen. Som någon har gjort. Eller stulit. Grilla kyckling, det låter gott, belysning. Ha en trevlig middag. Och tack för raiden igen. Och prenumerationen. Jag tror du prenumererade idag. Jo, det gjorde du väl. Du fick ett tack i alla fall. ...300 credits är ganska mycket. Det var den här vi... Ja, precis, för vi... Nu ska vi se här. Jo, men den här banan var det. Nu känner jag igen den. Vi ostade massa grejer. För det vi gjorde var att vi... ...sparkade på den. Men istället för att åka på finen... ...så sprängde vi allting här. Chattbossen är snart nere på 25% HP. Ja, heltidsveckan var ju... Ja, det är en månad sedan. Var det typ inte 6 juli eller sådär? Ja, precis 6 juli. Nu ska vi se här. Precis den här ostar vi också. Hur var... Ja, precis. Vi gjorde något muppigt här. Eller? Nej, men tack, Tippex. Vad fan? Sprängde jag en sån där? Var det det jag gjorde? Nej. Det var något konstigt jag gjorde i det här rummet. Men skitsamma. Det här rummet har de tänkt att man ska lösa så här, tror jag. Bits en slusk upp till Pex. Vänta nu. Ja, så här ska man göra. Så knuffar vi ut den sådär. 25% hype! Tippex och Guelmin! Tack för bitsen allihopa, och slusk där också. 220 bits från Guelmin, tack mycket. Yeah! Åh, nu kommer den, slusks. Slusks bästa. Bobby, when I say hero, I don't mean some weird Game Boy freak. When I say hero, I don't mean no damn Game Boy freak. Hi, Man of Mars, by the way. Yeah, it feels like it's been a long time. No! God damn it, why did that block fall down? I don't remember how I did this room so quick last time.
Did we cheese it over here? How are you, Man Over Mars? Oh, wait a minute. Yeah, alright. Yeah, we did something like this. Now I remember. We just blew that thing up. Busy. Always busy. Know what you're talking about. Welcome to Monster Max. Music by David Wise, game by Rare. It's a cool game that, according to the back of the box, is gonna take 300 hours to complete. 300 hours. Let that soak in. That's a lot of hours. But somehow, I think the box is lying. Tjena Helan, välkommen. We haven't beaten the game, so we can't say for sure. But I'm fairly sure we're not gonna play this game for 300 hours. It's a bold statement to do. Oh no, I did this the wrong way. Could we? No! God damn it! I need to reset the room. Hur är det med Hellan en onsdag som denna? Begär pengarna tillbaka. Ja, de 57 kronorna jag spenderar på det här spelet. Jag tycker vi har fått bra valuta än så länge för det. Bam, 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 bam. Spelat Alvas Legacy! Inga fel. Där. Yeah, Man Over Mars. Ja, det är så de menar. Det är så de menar. Gameplayet är liksom så intriguing, så när du börjar spela det så är de helt säkra på att efter liksom 300 timmar så är man klar. Lite storfiga. Har du invikt muggen ändå, Hellan? Vad sa du? Hellan? Yeah, they look cool, but it's kind of hard. When it's hard platforming, I'm not a huge fan of it. The platforming can be pretty precise in this game. We need to find a bag here, or else we can't finish the level. That's why we couldn't finish the level when we played it yesterday. So let's hope we run past a bag here somewhere. No bag there. No bag there. The Storf looks great. I was worried about that emote. Oh, the Storfknecht. Yeah, he's cool. He's really cool. Looks great. He's so happy. I love that. Seeing how the emote is smaller, the helmet and everything is less detailed. And it worked out really good. Really good. Kommer gå i taket och hatar alla nu muggar. Ja, det är bra Hellan. We need a bag to clear this room. If we don't have a bag, we cannot clear that room. And there's the bag. So now we need to find our way back. And how the hell do we do that? Because there's like a maze here. Shouldn't be any problems though. Cause we just ran here. Yeah,
So we need to place the bag there. Now we can go on to that platform. Nej! Nej, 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 nej! Åh, vad hände där? Är det hoppet för högt? Nej, det kan det inte vara. Nej. Fan, jag måste vara för dålig bara. Eller? Ja, det var jag. Och vad händer här då? Det här har vi inte sett. Ja, där är skatten. Okej. Den spaken gör ingenting. Den spaken gör ingenting. Bägge spakarna gör ingenting. Vad gör knappen? Den spaken, knappen. Den spaken, knappen. Nice. Hey Nefeds! How are you doing? Everyone has been asking about you when we're playing this game. Everyone wants to know what's Nefeds' take on this game. Have you played it? Do you love it? We need all the information. And have you gotten the mail yet, Nefeds? How the hell are we supposed to make that jump? Can we... You have not played this one. Oh, we can... Ah! So I guess we want the block to be there. The famous Wienerbröd man! Yeah, the stream just got so international. And we... Yeah, we cheesed this level good. Thanks to the bombs, we actually got to finish this level. This is one of the few levels we have skipped. Very nice, very nice. I'm happy with this. Wiener boy. Ba-da-ba-da-ba. Den där ostar vi skiten ur rospiggen. That emote, Man of Mars, couldn't be better at a time like that. We cheesed that level so good, going in with the wrong items. I feel like Rare was a company that kept cheese in mind so we could be cheese. Yeah, a lot of their games are cheesable. Alright. Apparently my... Good thing I got backup tents. Excellent, excellent, Nefeds. Makes me happy. I got a coffee mug going Man of Mars way as well. But I wanna... Yeah, I don't trust the state of the world at the moment. For shipping to the US. Got a pull from the bullpen. Those are refillable, so... Emily got spare things for that. No rush in my ad exchange, yeah. Yeah, I'm gonna wait a couple of months, Man of Mars, to see. I don't know how the international shipping is at the moment. But I feel it's a dumb move to like mail it right away. It's gonna get stuck for months anyway. Noterar jag. Men vad är det här nu? Jo, värd 8-9. Yeah, we got 7 stages left. At the moment we got 1700 credits. And this dude wants 1500 credits. So we could get to the second to last stage, second to last world, even. But let's try and beat the levels here as well.
Ja, men Celsius är mätt och belåten. Det låter ju fantastiskt. Hehehe. Vi kan betala han nu. Smart rospiggen. Smart rospiggen. Nu har vi 200 credits. I had this game at one point, complete copy, but I sold it with a bunch of other games because I never heard about it. Oh, and you need this game in your life now. Ingen kan grilla som en som gillar att grilla. Det är jävligt sant faktiskt, Celsius. I have a days but in Sweden that we did an art trade. Badges for custom keyboard. He owns a copy. So plenty of Swedish packages coming. 2005. Och den här banan får vi 1-1 på. Ja, det är drygt att sälja dem. 800. Det är 1900. Alltså, tar vi dem där, 3. Ja, collectors tar ju stor plats, alltså Hellan, så enkelt är det ju. 850. Vi ger oss på bana 9-3. För den betalar ju bra. Jag vet inte om det är ett dumt beslut, men vi var tvungna att betala för den här hissen. I like that nerd bag. Use the lift. Yeah, we need to pay 2500 to get to the next lift. Ja, de är roliga att köpa hela, men sen tar de plats alltså. Lions of Sarlo needs a new home. It's up to you to find it alone. Right. This stage right here could be like really difficult. Seeing how late in the game it is. That escalated faster, yeah. Yeah, the first elevator was like 100 credits or something. But then again, we got like 40 credits for clearing one of those early ones. I mean, oh, fun. Yeah, and the isometric view here makes it kind of wonky to do these jumps. Oh, a map and a star. Huh, interesting. So that was just a bonus jump. Alright. Oh. So the thing with the skipped levels now is that we might be missing out on game mechanics. Yeah, the music is great. Really, really cool. Right, so we can go down there and up there. That's something I don't know what it is. Oh, it's a magnet! Yeah, we can't go through that room. And we cannot... Yeah, we're gonna... Yeah. So my guess is it's this way first. Yeah, and if I stay idle, he will grab his guitar. So I'm gonna idle for your sake, Mom.
The story of the game is like there's some dude grabbing and banning all the rock and roll in the world. So we need to face him. Does the music change for the idol? It gets more intense. No, I think it's the same. Oh, we need a duck to go down there. All right. Yeah. So I get different power-ups. With the boots I can jump. With the sword I can fight enemies. And when I find a duck, I actually duck. To get below low passages. It just seemed to go back as soon as you move. Yeah. The idol guitar music or what? Yeah, the music changes when it pulls out the guitar. It's a different tune. Sorry for being slow. Yeah, so here's the Mega Man blocks. We all love and hate. So now when I got the duck power up, I actually duck when I become a duck. It's hilarious. I love that reaction. No! God damn it! You can death warp as well. Pretty convenient. There are no companies like Rare anymore. Yeah, that's true. Not even Rare is Rare anymore. No! How am I supposed to get past this one? Yeah, there's the egg we need. But I have a hard time seeing what's going on here. The view here makes it really hard for me to understand what I'm supposed to do. I can duck. So I could walk down on this one, I guess? No? Wasn't that hard up to that point? We only got 2 lives. That's not fun. Ah, men lådorna dör vi på, Tippex. De fyrkantiga lådorna vi såg där är instant death på. Så det fanns lådor vi kunde hoppa på där och det fanns lådor vi inte kunde hoppa på där. Ja, fast jag fattar inte. Vi får kolla det rummet igen, Tippex. Jag hade väldigt svårt att se vinkeln på grejerna där. Du. Nej, vi kommer tillbaka tids nog. Nu har vi sett. Den här gillar jag inte. Där blev vi av med en sån här förut. Nu ska vi se här. Och de ville vi skulle gå hit. Nej, vi var tvungna att gå och hämta svärdet först. Ja, men det. Vi kollar på det nästa gång vi. Här fick vi svärdet istället för väskan. Och vi dödar fienden nu för att vi har svärdet.
Det spelar ingen roll. Nej, det är bättre att, ja, det är bättre att ta den här vägen först. För om vi dör så deathwarpar vi. Tjena NoFX. Hur står det till? Åh nej, jag skulle hoppat. Nice. Han fastnar ju där, så han är ju snäll programmerad. Och där skulle vi gå bakom. Eftersom att vi nu kan ducka. Nej, det här rummet måste vi snabbare i. Men... det här är ett äventyrspusselspel. Påminner lite om Zoltik till NES. Det går ut på att förstå vad man ska göra i rummen. Ta sig vidare. Ner och ducka. Ja, för jag hoppar väl av här. På det där blocket. Men efter jag har duckat, vad fan ska jag göra då? Nej. Jag fattar. Det där är fel. Ah! Den går inte under dem. Den går där. Nej. Jag ser inte vinkeln där. Jättekonstig vinkel. Ja, den där vinkeln är jättemärklig. Men det är bara att ta sig till det rummet igen och försöka förstå vad vi inte förstod nu. Det där är synd, det blir vi av med träffen, men det är ju... Ja! Analogplocket bokades 17.01. Inga problem när man satt redo. Någonting du bokade, NoFX? Ja, pocketen är nice. Hoppas vi. Nej, vi vet ju inte. Men den bör vara nice. Yeah, I got a pre-order. I just got it instant. I had no problem at all. But I got fully booked in like 8 minutes. 10,000 units or something. So, I know a lot of people didn't get it that wanted it. Den blir fullbokad på 8 minuter typ. Det är ett blocks avstånd mellan plattformarna och stenen. Bara hoppa rakt ner. Den åker in under ett dödsblock upp till vänster. Ja, jag läser det burk när jag kommer dit igen. Nej, vi pratar om Analog Pocket. Den här bärbara nya konsolen från Analog. Hade glömt bort det, men gick in 17.02 på Twitter. Beställde 17.03. Nice! I totally forgot about the pre-order until I saw all the raging. Yeah! En enhet kostar 1700 spänn. Men sen är det ju $50 i frakt, så kanske du ville ha dockan för $100. Du kanske ville ha en adapter eller någon extra kabel. Och sen är det ju moms när den kommer till Sverige också. Men bara enheten utan frakt, utan någonting, låg på 1700 ungefär. Nej, och det lustiga med Analog Pocket var att alla hatade den på internet. Alltså innan preordern. Ingen skulle köpa den. Det var så dåligt att man var tvungen att betala innan man fick den. Och det var så dåligt att den inte kommer förrän maj 2021. Och det var så dåligt och sen var den fullbokad på 8 minuter.
Det är lätt att vara stor och arg och snygg på internet och sen när man väl är sugen på någonting själv så är man inte så arg längre. The black one. To go with the duck. Den var så då, ja precis. Och de andra analog-konsolerna brukar ta en vecka innan de blir fullbokade. Så han kunde få den snabbt. Men, ja. Ja men precis Burk, nu ska vi se här. Det är ett blocks avstånd mellan plattformen och stenen. Ja precis, det ser ut som att den går under, men den är väl... Ja nu ser jag. Ja vi ska inte ramla ens. Jag tror inte att de här är högre upp. Nej. Det är ett tomt mellanrum. Det är tre stenar, så det är en helt tom rad. Och sen går den här stenen fram och tillbaka. Burkman skrev, det är ett block avstånd mellan plattformen och stenen. Bara hoppa rakt ner till den. Den åker in under dödsblocket och drar upp till vänster. Så åker du med den så dör du. Ja, precis. Vi står på en rad, sen är det en tom rad. Så vi behöver hoppa smock, smock. Var ett block från dörr till där nu så kan du se det lätt. Ja, eBay har ju redan börjat sålts för $600 styck. Now I think it's a row in between. I think I gotta jump one block, cause if you look to the northwest, the row I'm standing on is the first row. The second row where the picture is a row. And the third row where the block is going back and forth is one block to the left of the lion picture. Ja, precis. Ja, precis. Och alla block är på samma höjd, ja. Så vad vill de om vi går ut och in här nu? Ja, precis. Det känns som det är ett timat dubbelhopp, ja. Det är bara att de går ju osynkt, de här jävlarna, till slut. Så vi måste hoppa dit. Nej, precis. Det blir typ... Nej, fuck. Så jag måste hoppa så att jag landar på den där. Och sen ska jag göra det på tillbaka vägen, men det går åt death warp, alltså det... Yeah, I thought I was in the air at the beginning as well. Oh, it's a job. God damn it. Well, this jump ain't easy. I can tell you so much. God damn it. With some luck, we can have a star there as well. To actually make it a bit easier. And as soon as we grab the egg, we can death warp back. We don't have to, like, yeah. Om du hoppar när den bortre ligger ett steg efter, vänta med att hoppa tills du är längst ner. Ja. Jag ska försöka. Det där hoppet tror jag är mycket svårare än vad det ser ut att vara faktiskt. Det här är asnice om vi får behålla stjärnan. Sen är det många fel som kan hända mig. Ah, blocket går inte under. Det ser ut som det gör det, men det gör det inte. Alla block går på samma höjd. Den är jätteelak, designen i det rummet, Nightcrawler. Allt så rätt ut, ja. Ja, det är en skitknäcksvinkel deluxe där, ja. Ja, Burkman, jag kollar. Ja, men precis. Det är så jag fattar att det ser ut också. Jag fick en karta av Burk här.
Jag älskar engagemanget. Alla... Så där ser den ut. Jag kommer in och står på tre sådana, så är det en tom rad. Den går ner där. Och sen så måste jag hoppa dit. Så tack så mycket, Burk. Som sagt, den här banan ger ju mest pengar i spelet för oss. Nej, Burkman, nej, absolut inte. Det här spelet är rätt så utmanande nu, så jag är glad för all hjälp jag kan få som är korrekt. Och som sagt, de här vinkeln kan vara jobbig. Ja, tack så mycket Tipex för bilden. Oh, men det måste vara så rummet är. Jag vill ju väldigt gärna spara stjärnan här. Jag försöker tajma det här nu. Nej, vi chansar. Kartofilen, ja. Kartans kraft. Så det enda jag har svårt att se. Det enda jag har svårt att se är när blocket är rakt framför mig. Eller ja, det är ju inte rakt framför mig, för det är ju en tom rad emellan. Så jag vill ju dopp och sen hoppa dit. Men så ska man komma på rätt vinkel här också. Det här är varför vi behöver ägget. Inte därför. Nej! Den här magneten är så menlös. Så. Åh nej, inte sombreros. De här är jätterandom hur de åker. Ja, det är bara stå och vänta till de är borta från oss. Till de är på den övre sidan. One up, tack. 10 september börjar min tatuerande hela armen. Från Darksiders 1. Nice, tjena Kristall, välkommen. Nice, Darksiders 1 alltså. Bra spel. Väldigt, väldigt... jag tror aldrig jag sett en Darksiders-tatuering. Coolt tema. Nu måste vi lämna ägget, tyvärr. De här finerna, de går efter oss. Så jag kan... förmodligen lura ner han där, ja. Och sen så måste jag lura bort han där igen. Darksiders. Det var en märklig stavning på Dragon Slayer, ja. Okej, vad händer här nu? De här vita blocken kommer gå sönder. Garanterat. Åh nej! Det är en sån där jävla fiender som själv spränger.
Han måste komma lite närmare så att han inte förstör den där saken vi behöver. Så där ja. Is that good enough? Nej, nej, vad gjorde vi för fel? Han sprängde någonting han inte fick spränga. Ja, han sprängde den där lilla grejen. Ja, nu är jag med. Den där måste vara kvar, den lilla plattformen där. Fuck. Lämna rummet. Den här lilla lådan måste vara kvar där. Det låter inte skönt. Nej! Fan, nu ska vi... Vi måste lura han till den här väggen. Ja, vi måste... Jag måste lura... Vi har ingen tidspress här nu, utan han måste komma ända hit bort. Ja, nej, fan, han är det går inte. Nej, vi måste bara få han på det perfekta. Det här kommer ta lite tid för att det är lite muppigt att göra det här. Åh nej, han kläcktes för tidigt. Ja, det springer jag. Så fort han gör det som vi vill han ska göra så är vi klara med banan. Men det kräver lite tur här skulle jag vilja påstå. För han får inte komma för nära mig. För då kommer jag dö. Och där kommer han... Ja, vi har den här som helst. Okej. Han ska vara på den andra pricken där. Ah! Är det random tiden han sprängs eller? Jag har inte riktigt förstått det än. Trollmeister. Han måste sprängas när han är längst in till väggen på den andra pricken från den här stapeln. Tjena Millan, välkommen. Välkommen till Monster Max. Nej. Fan. Nu hinner jag ta upp locket förbi och stänga in bomben. Fast varför ska jag... Vad ska jag stänga in han? Milan, tack för hosten. Frans Jäger, hello!
Varför ska jag stänga in bomben? Ja, du. För vi måste ha kvar bomben. Eller vi måste ha kvar blocket också. Det beror lite, Susanne, hur mycket pengar vi får när vi klarar av banorna. Det här spelet går ut på att hämta en skatt på slutet av varje bana. Ja, vi ska rädda rock'n'rollen, tack. Kolla, vi kommer inte åt den här. Men om det där blocket är kvar där, då kan vi hoppa på den. Men han måste springa bort pelarna åt oss. Det måste kunna gå att spränga bort de här utan att... För då har vi kvar den där, och så lägger vi den där. Och då har han sprängt ner den åt oss. Men det här blocket här måste överleva. Men det är inte mer än 7 banor kvar just nu, Susanne. Kan det vänstra skydda det högra på något sätt? Det vänstra blocket får inte förstöras heller. Jag tror bara jag är extremt klantig här och inte får bomben att sprängas. Och nu är han för nära mig, så nu måste jag undvika han. Så jag är bara för dålig för att kontrollera. Ni kommer se när det blir rätt här att det kommer bli rätt. Jag vill att han sprängs där. Nu börjar han komma för nära mig. Så det finns liksom ingen... Det finns ingen anledning att plocka upp det här blocket innan eller. Och jag tror inte vi kan placera blocket på han och hoppa upp. Det känns som det är alldeles för långt borta. Så han... Jag vill att han ska sprängas här. Exakt här. Det kan vara bra att jag visar vad jag har för plan. Så jag vill bara att det ska bli lotto att han sprängs när han är i väggen där. Men där är han för långt ner, så att... Jag måste nog börja gå den här valsen tidigare med han. Jag tror jag startar den för sent. För han springer ju mot mig, han vill komma ikapp mig och döda mig. Så det är därför jag måste gå fram och tillbaka så där. Så om vi helt enkelt börjar med valsen här istället. Där ska han springas. Där ska han springas. Där är för sent. Ja, precis. Men vi har oändligt med försök så länge vi inte dör. Där var han för nära. Men spränger han upp det där blocket? Men spränger han upp det där blocket du kan plugga upp? Ja, han spränger bort det också. Det har han gjort det några gånger redan. Bomber förstör allting i det här spelet. Där ska han sprängas. Kolla, där försvann allting. Du. Tjenare Amaste, tack för prenumerationen. 27 månader, hoppas allt är bra med dig. Där ska han springas. Där ska han springas. Provar vi något annat så kommer jag dö och då måste vi köra om hela banan. Så det är därför jag vill sitta här med skitknäckten och dricka te. Ja, det gör mig glad. Ah, kolla! Och så sprängs han! Alltså, han sprängs jättesnabbt där. Men återigen, tusen tack för prenumerationen och kul att du köpte en skitknäcktsmugg. Ja, precis. Eller hur, Jonsson? Det verkar vara helt random när han kläcks när han...
För vi måste ju få han att spränga bort. Och nu börjar han komma så nära mig, så nu vill jag ju bara fly. Så jag... Jag vill... Okej. Vi skulle få han att sprängas på den nivån. Det där har vi lärt oss på tidigare banor. När de sprängs på... Om de sprängs på bottennivån, då förstör de allt. När de sprängs på nivå 2, då sprängs bara nivå 2-sakerna. När de sprängs på nivå 3, då sprängs bara nivå 3-sakerna. Så jag skulle bara ha gått fram och tillbaka så han sprängdes på plattformen där. Nej, vi klarar av banan. Du kan vara lugn. Du kan vara lugn. Password. PNZ. Oj, det var ett jättedåligt Z. PNZ 8 fyrkant 4ID. Vi behöver 1100 credits till. Men ingen bana betalar väl så mycket. 800 credits. Plus 900. 1700. Man skulle ju kunna tro att nivå 8-banorna är enklare än nivå 9-banorna. Vad betalar den här då? 1 banan satt vi med en halvtimme eller någonting. Vi har klarat av jättemånga banor idag, faktiskt. Typ 7. 850. Have your cake and eat it, but beware attraction. Badam, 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 bam, bam, bam. 650. Så det spelar ingen roll, vi måste klara av 2 banor, och det spelar ingen roll vilken... Ja, precis. Man's best friend is an Arctic ice of Salma Forfinger. 60%. Men, vi kommer inte klara av en bana till idag. Det är jag helt säker på. Som jag sa, jag och Emily måste iväg en liten stund nu. Vi har lite saker att fixa ikväll. Faktiskt. Så... Vi kommer runda av nu 8:15. Helt enkelt, för vi kommer inte klara av någon mer bana. Och vi kommer inte raida heller. För... Ja. Vi ska hämta nyckeln till vår gamla lägenhet. Då det har varit städfirma där idag. Så slipper jag göra det imorgon, helt enkelt. Så vi tackar för ikväll lite tidigare idag. Så vem vet, vi kanske kör en kvart övertid imorgon för att jämna ut det här. Otrolig bra progress. Vi har 5 banor kvar. Vi kan spela innan den sista banan. Och vi måste klara av 2 banor. Så imorgon kan vi nosa på alla av de här 5 banorna. 2 av de här 5 måste klaras av. Och sen har vi sista banan. Fan, vi klarar av 7 banor. Alltså det är ändå, jag håller med Nightbot. Det är nog 59% chans för GG imorgon. Helt beroende på hur den sista banan ser ut. Men fan, bra progress på Monster Max idag. Och tack för att ni engagerar er i genomspelningen. Jag vet att många NES-spel drar mer engagemang överlag, men extra kul när man får kartor ritade och förslag i chatten hur man ska klara av dittan och dattan. Och, ja, det gör mig jätteglad.
Så tack för idag. Ni får ett gemensamt tack. Ni får ett gemensamt tack för att ni när vi sitter här på Gameboy-spel 271. Vi börjar närma oss 300 avklarade spel på Twitch. Och imorgon är det inte riktigt 1000 timmars hype. Men nästa vecka har vi streamat 1000 timmar Gameboy på Twitch. Plus speedrunning och allt och sånt där och sådär. Ha en grym kväll, ha en fantastisk torsdag imorgon. Så får ni lyssna på Monster Max Beats här medan ni får ett enda stort tack. Och adjö för dagens stream. Ha en bra kväll, vi ses imorgon. Då blir det mera Monster Max. Ciao!